Det här är lite riskabelt. Jag undrar om jag ska prova. Varför gjorde de Fireman's Weapon Unavoidable? Jag tror jag måste prova. Fucking bullshit. Jag kan ju inte slösa så mycket fire som helst, för ska jag även spista bossen. Åh! Nu börjar jag känna svetten komma. Jag med. Svettman. Ja. Regiman. Regiman. Ja. Har du inte sett Lego Batman? Varför? Åh! Oh! Nope. Be fucking förbannad på den där jävla fireman-idioten. Det var en referens. Okej. Okay. Jag ska såhär cheata i systemet. Nice! Nu klarade jag kopia Mega Man. Det tog tid. Jag kanske så tycker jag. Nu ska jag börja på vattenbanan. Försvinn från skärmen! Jag dodgar han. Ja, den där kopian. Okej, nu är det Gutsman igen. Kom igen nu. Är det Catman man har till Elekman? Ja. Det enda sättet du kommer kunna klara honom på. Du liksom klipper av elkabeln. Nej! Fan! Okej, klara bomben. Jag fick game over på Gutsman. Jag visste att jag skulle landa. Fan! Oh. Fy fan vad gul. Jävla ljudet. Okej. Okay. Jaha, okej, okay, det där var bullshit. Okej. Okay. Okej, okay, jag är färdig med. Nej, just det är han nu också. Nej, inte han. Du glömde bort Gutsman, eller hur? Ja. Oh. Och han slaktar mig. Ja. Yeah. Alltså varför har de fyra i rad? Det är så jag bullshit. För se på någon fireman där i involverade också. Det här var typ en race code bara. Nej, inte han. Ja. Det var Gutsman hela tiden bakom den där statyn. Han alltså kommer tillbaks för att... Varför tar det 40 år i den jävla plattformen de kommer? Nu möter jag bubbelroboten. Bubbel. Han... Vad ska man kalla honom för? Jag trodde du visste namnet på honom för du kan ju så tv-spill. Hur... Nej, det var inget. Bubbelroboten. Jag tycker mer om det namnet. Ja, jag med faktiskt. Okej, okay, nu är jag på Fireman. Det är det som bara. Och så. Ja, men det... Det är så bullshit! Oh, okej. Okay. Jag är på Gutsman. Jag också är på Gutsman nu. Hoppa då! Nej! Jag var på Ice, men jag glömde bort Iceman. Jag blir så här riktigt arg. Men hoppa för i helvete! Nej! Nej! Yes, okej, okay, nu jävlar! Två, jag kan ta två skada. Och där tog jag en skada, det var ju det fantastiska starten jag någonsin kunde fått. Fantastiskt. Vad är det för mening? Vadå mening? Det finns ingen mening. Oj. Oh, yes. Ja, jag klarar han! Yes! Det är meningslöst. Jag klarar han. Klar spelet? Nej, jag klarade Guts, men jag har typ klart spelet och det var fan sista bossen i asenkel. Ja. Och jag har två, jag har ett extra liv också så jag har ju klarat det. Yes. Om inte du kommer där och klarar den nu. Jag ska glitcha igenom taket som de gör. Jaha, så gick jag in i elden. Bra jobbat. Jag ska magic beam fuska. In for effort. Du försökte i alla fall. Jag hade kul. Ja. Det är det viktigaste. Men vad glider man på isen, vad är det om? Det brukar alltid min Linux-lärare säga, han brukar alltid säga kör hårt och ha kul. Han brukar säga det om tentor också. Och där klarar jag spelet. Nej just det, han har två faser, jag glömde det. Vänta, vilket vapen brukar man ha på andra fasen? Kattbo. Fire shield. Jag vet. De grann blir douche. Fire shield. Nej, det är Catman.
Ja, han är Fire Shade mot sista bossen. Jag klarar det. Ja. Och där klarar jag det då. Nu har jag verkligen klarat det. Nice. Woo! I'm the winner! Grattis Tara, du är långt före mig. I'm the winner. Nej, det är ju Luigi som är. Yes. Säg så. I'm the winner. Ja, I'm the winner. We need a poo. Åh nej, jag kan. Ja. Andas. Du måste i alla fall komma två nu, Fredrik. Ja, ja. Alltså, Frank, jag klarar att spela för länge sedan egentligen. Du klarade innan vi började. Ja. Det tog mig 50 minuter bara. Det är lätt snabbast jag någonsin klarar mig med ett på. Jag klarade inte att spela förra året. Okej. Vad bra. Du vann då eller? Jag klarade att spela första gången 2013. Ja, jag menar att jag vann alltså. Alltså, så. Nej. Ja. Nej men, va? Nice. Är du är på sista banan va, Hugo? Nej, jag är på bubbelbossen fortfarande. Är du? Ja, jag fick slut på stenar och massa andra item. Så jag var tvungen att bli med. Vadå, jag brukar vara bara P-shooter och Gutsman här. Men, stå inte här. Så? Nej. Stå inte här. Ja, men jag kan inte använda Gutsman, stenar är borta. Stå inte här. Man kan inte aktivera hans första. Men då, jag brukar använda P-shooter bara då. Och spamma som kan fan. Man kan inte aktivera hans andra fas med bara P-shooter. För han byter ju färg. Alltså. Jo, det kan man. Det funkar inte för mig. Jo, om du spammar så tappar han liv ju. Ja, whatever, jag har klarat honom nu, men så nu börjar jag på sista banan. Presented by Capcom USA. Om Fredrik får game over nu så kommer jag. Då är ni lika. Då ligger vi lika. Så so, no pressure Fredrik. Kommer du bara stanna här? Jag tror jag kommer på ett fusk. Okej, så jag råkade starta om. Nu är jag i den här skärmen igen. Titta skärmen. Jag kan köra wild med dig här. Ja. Va? Jag kan köra wild igen. Vad menar du? Jag är vid select och jag har wild här. Jag kan starta om och så kan vi. Jag ska se om jag kan klara en gång till än du klarar. Oh wait. Jag är inte på Wilden. Han är inte på William. Oh my god, inte på Wilden. Är du på Wilden på Iceman? Ja, faktiskt. Oh. Var snäll. Okej, är det Elkman mot Iceman då eller? Ja. Om du dör på Iceman så är det. Ja, det vet jag inte vad du håller på. Undrar om jag ska ta den där Saishi-symbolen. Men jag har två liv, tar det. Skit i Tugo. Det är lite värt det. Kanske, men. Det finns stor chans att du dör. Det är sant. Det är fan inte. Eller för sig, om jag ligger så här när jag är Fredrik så. Ja, du borde bara försöka. Alltså, jag är på Wild nu, men jag kommer att dö för jag har ganska lite med liv. Tar jag dog på Iceman. Du dog på Iceman. Men jag hade två liv. Ja, okej. Okay. Då är det lite mer acceptabelt. Jag har inte kört den här. Nej, vad fan är det? Musiken är så jävla irriterande nu. Jag kan inte ha den här i bakgrunden. Jag startar Wily och sen så står jag i första banan. Så var det den musiken istället. Den är mycket bättre. Nej, men Taro, ska vi köra Wily i banan? Ska vi starta dem på tre, eller? Nej. Jag har redan vunnit. Ja, men, du kan ju köra om. Du kan ge mig lite försprång, eller? Jag gick bara in på den banan bara för att det skulle vara bättre musik i videon. Men jag får börja härifrån, det visste jag inte. Varför började jag direkt i bomben fighten, det glömde jag. Du är det? Alltså börja direkt i fighten, så man börjar i samma rum som. Ja. Ja. Vad otrevligt. Jag vet inte om jag har dött på boss rushen förut då. Jag minns fan inte det. Jo, du måste ha dött på boss rushen, kom igen nu. Du kan ju inte klara bussar, det är första försöket jag brukar alltid ta Saishin in i.
Ja, men det hjälper ju knappt. Lite. Nej, inte man har fullt liv, man kommer hit som jag alltid brukar. Jag hade inte det. Oh. Oh. Jag har glömt hur man kör den här banan, jag tycker den är svår. Du kör den och samlar du manicbeam. Iceman blev ju väldigt jobbig utan elekbeam då. Kan man lätt säga. Nej. Mm. Nej. Iceman är inte så fel. Ja. Nej, jag skulle ha tagit Saishin för jag behöver elekbeam. Så jag... Iceman är fan inte skön utan elekbeam. Vadå, har du slut på elekbeam? Yes. Du är vapen med mest energi. Men jag använder den ganska mycket på banor. Aha. Så jag hade inte kvar någonting från efter bana 3. Aha, då vad jag hade gjort är att få game over det första jag gör i den banan. Det var det jag hade gjort. Yes. I see your point. Mm. Ser du min poäng? Va? Eller ser du Taras poäng? Det är... Nej, jag såg faktiskt aldrig Taras poäng. Det här spelet har ju poäng, får jag tänka på. Jag har 250.100. Trevligt. Jag har mer, hur ser man? Det står högst upp. Ja, jag har 106.000. Ja, du har mer! 100.600. Du har mer! Jag dog precis i det rummet där man får sin spawn point, så det var så här liksom att jag redan hade räknat med det. Ja, okej. Okay. Det var verkligen inte tur. Nej. Ska jag få någon drop. Spräng då. Ja. Bomben. Ja. Kan du här uppe? Jag har råd att dö faktiskt. Men vad vill de här spappis flygsnubb? Gabbe, säg ord snälla. Vad menar du? Fint. Whatever. Fint, Gab. Det var det vackraste jag har hört. Okej. Okay. Det var inte ett enda ord i den där meningen. Så kan det gå. Jep. Just det, kommer en ny sån. Mm. Så, nu är jag på Wiley. Hur dödar man de där typ, de där bouncy boys? Bouncy boys? Ja. Vilka fina förklaringar! Jag trodde du sa Bowser boys. typ Koopa Links. Okej, så ser jag. Nej. Ja, vi studsar han högt ibland och ibland inte. Men dör med oss kan få game over. För att det är RNG the game. Har du inte hört hur vi ska prata så? Ja, men kan man dö dem på något sätt? Nej, som ibland hoppar de höger, ibland hoppar de lägre. Och där ja, men det tar jävligt lång tid. Nice. Klarar du spelet? Ja. Oh. Woho! Grattis! Då väntar vi på Hugo, sen så skiter vi Gab. Nej, men hallå. Ja, jag dog på Gutsman, men jag håller på att börja om Bosch, vad känner jag? Så är det lugnt. Taga, vilken bana är du på nu? Första Wily Stitch-banan. Ja, det är ju lika. Men vad fan? Jag har den bara uppe för att musiken är mycket bättre än i startskärmen. Tusen. Men ja, nu när man har spelat detta igen så tycker jag nog också att detta är det sämsta. Ja. I alla fall av de 6 första. Vadå, vilket av de senare är sämre? Visst, men, jag har inte spelat 8 och 10 nu, men... Sjuan är inte jag så jättestort fan av. Okej, okay, ja visst. Åttan tycker jag faktiskt är bättre än detta. Okej.
Ja, jag tycker de 7 mycket mer än det. Kan ju ta så. Det har inte lika mycket bullshit som det här spelet har rent med. Mm. Ska vi se om jag hade... Okej, bra. Tack. Aha, game over. Det är bra att ta fire. Så. Men hur undviker man dem då? Vadå? Den där bouncy boys. Du, om du har tillräckligt liv så bara spring rakt igenom dem. Det är så jag har gjort varannan gång. Ja, men de skadar ju hur mycket som helst. Jag vet. Då skadar en tre... Jaha, du är första. Du... Ja, men Icemans vapen och sen när de hoppar högt så skjuter du. Ja, så fryser de. Ja, då fryser de i luften. Det var så jag gjorde med att klara ändå honom. Man kan frysa jättemånga fiender med Icemans vapen. Ja, och ändå så använder jag den aldrig. Nej, inte heller, men man kan. Ja. Man kan frysa varenda fiende, va? Det vet jag faktiskt inte, men man kan frysa... Jo, jag tror faktiskt man kan frysa varenda fiende. All right. Det kanske du skulle berättat eller gett mig manualen eller någonting. Nej, jag dog på sista fasen, vad jobbigt. På Wily? Game over. Nej, men du skojar! Jag dog på sista Wily. Ja, då kanske Gaffa kan vara första Wily-banan då. Kanske. Yeah, no I don't think so. Nej, tror inte jag heller. Jag tror inte du kommer klara Yellow Devil. Ska vi avsluta nu eller? Nej. Vad sa du? Ska vi avsluta nu eller? Visst, vi kan göra det. Ja, vi vet ju inte vilken ordning alla kommer i ändå så. Ja, Gabby kommer inte komma ikapp. Nej! Ja. Tack så mycket för att ni kollat i alla fall. Ja, tack så mycket. Det var kul att få vara med. Ja, detsamma. Ja, tack.